någon som kollar. Men alltså på riktigt, hur många gånger har de gjort så här nu? Alltså vi borde få ett lås vårt omklädningsrum. Ja. Det är så störigt. Jag vågar inte ens duscha längre efter idrotten. Killarna ska alltid hålla på och titta in hela tiden. De verkar tycka det är skitkul. Men jag tycker faktiskt att det är jobbigt. På riktigt. Alltså vi borde typ ut där på klassrådet. Ja, fast lärarna lyssnar ju ändå inte. Jag vet, kan inte vi pranka killarna eller något? Ja. Ja. Jag har en idé. Alltså jag är så trött på att aldrig kunna slappna av i omklädningsrummet. Nu jävlar ska de få. Tada, kolla jag tänkte att vi kan liksom... Ja, ja, ja! Vänta, jag måste få min mamma. Alltså det kanske inte var så schysst, men det är ändå rätt åt dem. Undrar vem som får mest skit av lärarna nu, vi eller killarna?